Lägesrapport Sundsvall-Dalenbacke. Vi har schaktat ut högarna här på ner mot branten. Och nu ska det fräsas likadant som där då. Så kommer ni se att det är gåka i alla fall här ikväll, men förmodligen inte träna. Men man tar sig ner hela vägen från toppen via liftspår och så några pistmaskinsbredder. Så vi kan fräsa ut det här, så blir det här väldigt bra att åka på ner till brandkanten. Här kan man åka sen från träning. Vi återkommer.